Johan Blomberg, det blev 4-1 för AIK i första vänskapsmatchen här under försäsongen. Vad har du att säga om AIKs igångstart av försäsongen? Det kändes helt okej tycker jag. Första 20 minuterna var lite ovant. Planen var lite ovan. Jag själv har aldrig spelat det här spelsystemet förut. Efter ett tag så tyckte jag vi kom in i det bra och gör ändå en godkänd match. Du går in på det själv. AIK spelar en 4-3 idag. Du har tidigare spelat 4-4-2 i Halmstad. Hur stor är skillnaden och hur lång tid tar det egentligen att komma in i det? Det är lite skillnad, absolut. Men jag tror att det kommer gå ganska snabbt att komma in i det. Och så länge vi får träna lite på det och spela några fler matcher så tror jag det kommer gå ganska snabbt. För din del, är det i mitten? Är det 4-3 du vill spela? Jag kan spela både i mitten och på några av kanterna. Det spelar inte så stor roll, så att jag är ganska flexibel där. Annars, hur tycker du första tiden i AIK har varit nu? Mycket bra. Har kommit in i gruppen väldigt bra. Och det går bättre och bättre på träningarna. Jag kommer in i det mer liksom, fotbollsmässigt också, så att det känns väldigt bra. Och sen börjar det sakta men säkert närma sig. Det ska avverkas någon träningsmatch innan. Sen åker vi AIK iväg till Dubai också på träningsläger. Förutsätter att det ska bli skönt att slipa lite i värmen. Ja, det ska bli jätteskönt. Slippa alla blånaglar och kalla fötter. Så att det ska bli skönt att komma iväg till värmen och spela lite fotboll på naturgräs. Så det ska bli gött.